Stå axelbrett med fötterna rakt framåt eller en aning utåt och två kettlebells placerade framför dig. Aktivera balen genom att aningen rotera höften bakåt. Böj dig ned, greppa handtaget med båda händerna. Andas in och håll balen spänd. Ha en rak linje från höften till huvudet. Lyft kettlebellsen så högt du kan. Armbågarna pekar bakåt och nära kroppen. I toppläget ska skulderbladet vara ihopdragna. Sänk kontrollerat tills du har raka armar igen. I bottenläget öppna mellanrummet mellan skulderbladen. Du kan också variera med att hålla i en kula med en hand eller båda händerna. Lycka till!